Hallå gott folk och Det är välkomna till en första live-kommentar på våran YouTube-kanal då. Och det är en Team Deathmatch på C-Town verkar det vara nu. Och vi tänkte bara köra runt lite här och få lite kills och prata lite. Ja, och säga lite ja. Ja, och det är ju Guselv då, det är jag och så är det Killmaster då. Som är jag då. Och jag tycker att jag vet inte fan vad jag ska köra. Jag tar lite G36. Team Deathmatch. Okej. Ja. Matchen till start är då. Vi kan få några kill här i början. Faktiskt en sniper. Ja, förlåt, där var vår första live-kommentar då som sagt var. Så vi är inte så riktigt så här vana vid att spela och prata och jag måste sänka min volym lite. Så vi är inte så riktigt så vana då. Nu får se hur det går egentligen. What? Kan du krossa glasen med en C4? Åh, där låg han och kämpade. Det var ju tydligt. Vi är inte så här master bra är vi inte. Vi får la lite Moab lite då och då bara, men inte så där ofta. Men vi får se helt enkelt hur det går. Och vi ska försöka att inte campa för mycket heller. Men hatar ju campers och hackers, det är ju det sämsta som finns i spel. Och där du har skjutit en rolig granat. UV. Fuck, det är en efter mig. Oh my god. Ta ut din UV. Ja, men jag har en efter mig då. Ja, just det. Ja. Hur går det för dig? Går det bra? Jag har 4-0 med en sling som inte så många kills som en. Vänta, jag är helt okej starten då. 4-0. Japp, har vi etta i lobbyn? Nej, du... Nej, det går inte så bra för mig. Åh nej, jag kan dö. Yes, jag klarar mig. Fan, jag börjar få slut på ammo. Jag var bara min... Åh, dog jag bakifrån. Det var inte det roligt. Åh, jag måste ta den här. Annars tar jag han. Han gör det då. Typ hans LV, då kör lite quickscope. Som sagt, vi sniper en del också på MV3. Så att... Japp, så... Det kan säkert bli någon sniper-match. Ja, det kan det säkert bli framöver. Jag attackar helikoptern nu bara. 7-0 än så länge. Nej, det var inte så bra. Snart AH. UAVs. Nej, jag börjar få slut på ammo. Inte bra. Ja, så hur är det med er då som tittar då? Det är ju gött, det är ju sommarlov, regnar, det är ju värsta, bästa vädret. Du knivar mig, det tolererar inte. Den här jäveln slår mig. Oh, A6. Jävlar, går det bra för? Ja. Jag är 9-0 än så länge så kan vi se vad det blir i slutet. Och vi plockar upp ett nytt vapen här nu så... Se vad det blir då. Oj, förlåt för att vi inte pratar så, inte så mycket. Alltså, det är ändå första live-com här då, som vi sa. Och det är lite, ja, vi vet inte riktigt hur man ska göra i live-com egentligen. Så, jag går med en KS här också. Enemy UAV spotted, take care of it. Enemy UAV spotted. Åh, oh, yes, jag har assassin tror jag. 11-0 hittills. Jag tror också att det är ganska hyfsat. Det var hyfsat då som sagt var, men ja, så... Oh! Ett så rätt! Nej, det är viktigt här. Så, ja, där uppe vill jag göra dö, där var det. Men ja, vi vet inte riktigt vad vi ska prata om. Dör. Ah, yes. Jag klarar mig, jag är ju igen. 13-0. Jag har en fin payback på den också. Det är alltid skönt att få en död granat. Nej, jag klarar mig. Vi får se om det blir en eller två matcher. Vi tänkte hålla dem till 5-8 minuter. Och det. Eller ja, 8-10 kan vi tycka. 14-0. Och hittills går det ju ganska hyfsat. Om du säger så. Det verkar gå bra för. Vad har du då? 9-9? Ja, det går inte lika bra för dig. Nej, det går sämsta bra, matchen idag.
Jävla Bounce and Betty säger jag väl här. Om ni inte hörde det så var det en Bounce and Betty då. De är ju helt jävla värdelösa i det här spelet, men... Ja, som otur då. Eller den här matchen. Eller otur. Ja, 15-0. Kan jag se hur långt jag hinner innan jag dör. Jag hinner lär inte få Moab innan matchen är slut antagligen, men... Moab går jag inte för heller, så jag har inte min Moab-klass. Enemy UAV spotted. Oh, där står en sniper. Där ska vi inte ta. Alltså, vad låg sensitiv jag kör med. Vad kör ni för något sensitiv? Jag kör personen på 4 eller 5. Men skriv gärna kommentarer om vad ni kör eller vad... Ja, skriv. Skriv vad ni känner för. Skriv vad vi kan göra bättre i våra live-contents. Vi vill alltid höra vad ni tycker och så. Det kan förbättra oss och... Ja, för det kommer ju bli några live-comps och lite sånt i... Framöver då. Fan tog du vägen? Okej, du gick hitåt. Jag hörde inte krasa här. Han sitter där. Japp, där satt han. Oh god, yes, han tog inte mig. Oh, som vi sa, berätta gärna ja, precis vad som helst ni vill. Vad ni än tycker. I kommentaren. Och så är det ett fungerande vapen i alla fall. Silencer, gött. De sitter där i huset där borta och campar. Gör de. I det stora huset här. Ja, jag vet. Jag hatar campers. Så jävla nu. Jag attackar helikopter igen. Jag har 17-0 nu. Du kan gå på mål. Ja, men jag har ju fått några med attack helikopter och sånt. Men vi vinner ju också snart, så det är ingen idé. Fan gör de det då? En A6. Double kill. What? Hur fick jag den attack helikopter? Om man inte tar mig in nu. Om man tar mig in nu då. Fan. Ja, men vad är oddsen? 20-0 har jag. Ja. Visst. Sure. Ja. Det är klart han ska ta mig in. Jag går ju för guld på det här vapnet nu. Jag har ju bara någon. En halv level kvar. Så jag går ju lite för guld för den här nu då. Men. Ja. Vilka vapen tycker ni är bäst då? Vilka vapen vill ni köra med? Ja. Vi sniper ju ganska mycket på 2v2 också. Kanske ni vill se någon sniper gameplay på 2v2 eller någonting. Eller vi brukar köra runt lite på Search and Destroy och trolla. Så här ninjefuse och lite sånt brukar vi göra lite då också. Så berätta gärna vad vi ska köra och hitta allt möjligt. Ja, vad ni vill se helt enkelt. Ja, precis. Åh nej, jag kunde dött där igen. Ja, de är hoppar också. Ja, jag fick sista. Ja, 26-1 gott folk. Så, hur länge har vi spelat in nu då? Vi har spelat in i 8 minuter och 30, eller 14 sekunder. Ja, vad säger vi? Blir det en match eller blir det inte? Nej, det räcker att stoppa den här gången. Så, jag gott folk, det var... Ja. Det var en hyfsad match här och vi vann ju och vi... Ja, 26-1 och 17-14. Ja, inte så bra. Nej, men... ja, MK. Ja, jag har aldrig kört med MK. Men... ja, vi får se när nästa kommer. Så kommentera gärna, likea. Ja, prenumerera då, som det så fint heter på svenska. Så syns vi i nästa video. Hej då! Yeah.